TV-fabriken är på exklusivt hemma hos besök och det är inte hos vem som helst utan en av TVs mest folkkära får man väl ändå säga. Vi är hemma hos Susanne Axell. Tack så mycket för de fina orden Fredrik, vad gullig du är. Vi har precis spelat in, ja. Kändes det bra? Det kändes jättebra, de tror att jag är jättekort nu, jag ställer mig bredvid dig. Känns det bra, ja? Det känns jättebra. Ja. Fast nästa gång måste du lova mig att vi pratar Melodifestivalen. Så ja, det blir riktiga grejer. Där hade vi ett gemensamt intresse, absolut. Men vi har pratat om hur du är i löneförhandling bland annat. Ja. Tuffing. Ja, faktiskt. Ja. Ja. Och vi har också pratat om att du gillar att headbanga på fester. Ja, det gör jag också. Bland mycket annat och lite allvarligare saker också som sexuella trakasserier i den här mediebranschen. Mm, ja. Det kan man lyssna på i den här podden som finns på Acast och på iTunes och den släpps till helgen. Ja, vi ses och hörs då. Eller framförallt hörs.